Fem tips för att göra plats för vattnet. När det kommer mycket regn eller smältvatten behöver vattnet någonstans att ta vägen. Du kan göra mycket för att ta hand om dagvatten på din tomt och samtidigt förebygga översvämning. Dagvattnet leds i vissa fall bort via ledningar eller diken, ofta till en bäck eller å. Men i tätbebyggda områden kan vissa fastigheter istället ha sina stuprör kopplade till avloppsledningsnätet. Har du otur kan det leda till källaröversvämningar. Här ger vi fem tips på hur du kan ta hand om vattnet. Skaffa en regnvattentunna och använd takvattnet för att vattna i trädgården. Se över dina stuprör så att de inte är anslutna till avloppsvattenledningen. Avloppsledningen är inte dimensionerad för att ta emot stora mängder takvatten och det kan orsaka översvämning. Kapa stuprören och skörda istället vattnet i en regntunna eller led bort det med ränndalsplattor. Lägg ut ränndalsplattor. Det är ett smidigt sätt att låta vattnet rinna ut över lämpliga gräsytor. Minska den hårda markytan. Istället för asfalt kan du välja grus eller genomsläppliga plattor när du ska anlägga garageuppfart eller uteplats. Se över källartrappor. Ordna med tak över trappan och kantsten runt trappan. Då minskar risken att vatten tar sig in. Visste du att 1 millimeter regn som faller på 1 kvadratmeter hård yta ger 1 liter vatten? Om det regnar 20 mm på en takyta eller hård yta som är 50 kvadratmeter ger det 1 kubikmeter vatten som du behöver ta hand om. Om du är osäker på hur dina ledningar är anslutna, kontakta Mivas kundservice. Läs mer på miva.se/dagvatten.